Annika Knutsson. Och hon är inte bara från UNESCO-rådet utan hon är även enhetschef för Sida.se. Välkommen! Inte för Sida.se, men enhetschef på Sida. Nu står det i era program att det är FN-bakelse och det är inte jag. Men ni får vänta på den, för jag tror att det här är väldigt mycket viktigare. Och jag tror att bakelser kan vi få varje dag. Låt mig först bara säga att UNESCO är en världsbaserad organisation som har sin utgångspunkt i försvarandet av mänskliga rättigheter och som har som sitt breda mandat utbildning för alla, press- och yttrandefrihet, vetenskap för utveckling och kulturell mångfald och världsarv. Och UNESCO-rådet, svenska UNESCO-rådet, har då som uppgift att följa UNESCOs arbete och driva de svenska prioriteringarna. Ja, 10 minuter att tala om förutsättningar och utmaningar för en långsiktig demokratiutveckling är både omöjligt och förmätet. Förmätet för att vi egentligen inte kan sätta oss in i den komplexitet av olika faktorer som, eller förutsäga vad som kommer att vara det viktigaste i en sån process. Men nu har jag fått uppdraget att säga något om detta och vad UNESCO bidrar med i den pågående revolution som vi just nu ser i Nordafrika och Mellanöstern. Och några saker finns det ju som vi kan anta. Men jag skulle också vilja bredda diskussionen kring vad som behövs förutom stöd till sociala medier och journalister i den tid som följer efter den första omvälvande, fantastiska tid som själva störtandet av diktaturen innebär. Och antagligen blir det här fler frågor än vad det blir svar under de här 10 minuterna. Den stora och första frågan är, vad kommer efter våren? Är det en sommar eller är det inte det? Kommer dörren att slås igen och ersättas med en annan typ av fundamentalism? Hur undviker man att vissa grupper hålls utanför den demokratiska processen när den första jublande frihetskänslan blir till nya maktkamper? Kommer situationen för kvinnorna, som varit väldigt synliga och viktiga i den initiala delen, att se en vinter snarare än en sommar? Mycket tyder på det. Och jag kan se här att den större delen av den här publiken är faktiskt kvinnor. Och jag tror att vi har en roll att spela i att hålla kontakt. När vi pratar om sociala medier så tror jag att hålla kontakt med kvinnor och kvinnogrupper i den delen av världen. Den andra frågan är, eller ytterligare frågor är, hur kan man som en del av världssamfundet bidra till att stärka hörnstenarna i demokratin? Stärka mänskliga rättigheter, jämställdhet, yttrandefrihet, deltagande, politiskt, ekonomiskt, insyn och ansvarsutkrävande. Informationsteknologin som många har pratat om här idag, Facebook, Twitter, mobiltelefoni, har ju spelat en viktig roll i människors möjlighet till insyn och deltagande och är fortfarande ett extremt viktigt redskap. Irina Bokova, som är UNESCOs generaldirektör, tillsammans med många av oss andra, oroas ju naturligtvis över regimernas försök att tysta protesterna, att stänga ner internet, som vi hörde Kristoffer prata om. Och många aktörer försöker föra dialog med de hårdföra regimerna och gör det genom appeller eller tyst diplomati. I länder där upproren pågår, som i Syrien, och här hade jag också skrivit när jag skrev det här, Libyen, men det har hänt någonting sedan dess som vi alla är glada över och som gör att Libyen idag har gått över från där upproren sker till efter upproret. Så försöker UNESCO påverka regimen att lätta på förtrycket, men och det hoppas man fungerar på sikt. I Tunisien och Egypten, som nu har tagit sina första steg mot demokrati, så försöker UNESCO att stödja yttrandefriheten och de fria medierna, skyddar journalister, utbildar journalister och får dem att delta i diskussioner kring hur medielagar och annat fungerar och om vad som är demokrati i grunden. Men det är som många här har sagt, alla här har sagt, att vi inte får förledas och tro att vi genom ICT och media har hela lösningen. Förutsättningarna för deltagande handlar ju om utbildning med god kvalitet för alla. Att möjlighet till politiskt och ekonomiskt deltagande för alla. Och särskilt unga människor och kvinnors deltagande.
ungdomars sysselsättning, som vi hörde idag, finns en enorm arbetslöshet som kommer att fortsätta efter upproret är över, det akuta upproret är över. Vi behöver kapacitetsutveckla demokratiska institutioner och behoven är enorma. Och precis som någon här sa tidigare, så är det ju inte så att för att diktatorn är störtad så kommer demokratin. Så kan människor plötsligt vara nöjda. För det är nu som de stora kraven kommer från människor som har levt i 30-40 år under förtryck, under misär, under möjligheter eller inga möjligheter att delta. Det är nu det kommer. Och försoningsarbetet står inför enormt stora utmaningar. UNESCOs arbete bygger, som jag sa tidigare, på organisationens komparativa fördelar kring utbildning, yttrandefrihet och social inklusion. Och ett konkret exempel är att man under våren utbildade 94 tunisiska journalister och chefredaktörer för att i valrapportering, och imorgon står valet 10 månader efter det att en desperat ung grönsaksförsäljare tände eld på sig själv och tände eld på gnistan som gjorde att revolutionen tog fart i Tunisien. Men i det valet så stod på den ena sidan nya moderna demokratisträvande partierna, men på den andra sidan står Renässanspartiet till exempel, ett religiöst parti med många odemokratiska värderingar som ökad censur, begränsad yttrandefrihet och sämre förhållanden för kvinnor. Det är skört. Den nyvunna friheten kan förbytas i en annan odemokratisk regering, det vet vi inte. Och det som är viktigt att komma ihåg är att tidigare diktaturer har kunnat upprätthållas genom att diktaturen har sått splittring och ställt grupper mot varandra. Och det har skett under lång tid. De grupperna står fortfarande mot varandra, även om man kan enas under vissa frågor i störtandet av diktatorn. Det som är viktigt också att tänka på är att det här stödet från världssamfundet behövs. Men även om UNESCO och andra FN-organisationer och andra biståndsgivare står och ska stå fast i sitt åtagande, så är det i att stärka yttrandefriheten och stödja demokratiska yttringar, så är det viktigt att vi ser både med självrannsakan men också med stor ödmjukhet på vilken roll vi kan spela och ska spela. De här samhällena måste forma sin egen historia och gör det just nu. Och man formar inte historia snabbt. Det tar tid. Och civila samhället, som Alexander pratade om här, har en väldigt viktig roll att spela. Och jag tror att när vi pratar om ägarskap, när vi pratar i, liksom, i SIDA-termer och biståndet, vad ska det främja, så talar vi om nationellt ägarskap. Då talar vi inte bara om regeringen och staten, vi talar om det civila samhället. Jag har hört väldigt många uttala sig om att detta inte var väntat. Att ingen kunnat förutse att detta skulle ske och att det skulle ske just nu. Men jag tror att om vi hade frågat människorna i Tunisien och Egypten och i alla de här delarna, så var det väntat. De har väntat väldigt länge och de var redo. Och de sociala medierna gjorde att det blev en möjlighet för dem att dela information som gjorde att de kunde befinna sig på samma platser. Och jag tänker ibland på vilken tur att deras vision inte styrdes av vår pessimistiska inställning till att det här inte är möjligt. För det var ju möjligt. Och de som har spelat en väldigt viktig roll i det här, det är ungdomarna. Och deras deltagande i sådana här viktiga skeenden måste stödjas. Och det gör UNESCO, det gör en rad organisationer, men precis som jag sa innan så handlar det om interna aktörer också i länderna som måste finnas. Och vi måste ta ungdomsfrågan på allvar och vi måste se till att ungdomar blir de som står för lösningarna. Inte bara att vi tänker på ungdomar för att hur de ska få det bättre, men att det är de som har lösningarna, det är de som ska finnas centralt. Och därför är det viktigt att vi fokuserar på deras roll i den offentliga institutionella kanalerna. Till sist så skulle jag vilja låta Emna Fitouri, 21 år, från Tunisien avsluta. Och jag saknar idag Emna eller någon annan representant här på podiet som tillhör de länderna där den här revolutionen har skett. Men låt mig ändå låta hennes röst bli hörd. Hon skriver så här:
den 10 januari 2011. Jag läste på Facebook att människor gjorde sig redo att demonstrera i Tunisien. Mina klasskamrater bestämde, vi bestämde oss för att träffas vid inrikesministeriet den 14 januari. Ja, hon kan ju inte ha skrivit där den 10 januari. Skitsamma. Vi demonstrerade i 3 dagar i centrum av Tunis. Vi planerade allt på Facebook som många andra unga tunisier. Det var därför många kallade oss Facebook-revolutionen. Men verkligheten var mycket mer komplex. I själva verket var det bara ett verktyg som fick unga människor att börja engagera sig som en avtryckare för förändring, för att slåss mot arbetslöshet och andra former av förnedring, för att stå upp för mänskliga rättigheter och värdighet. Men jag ska ju inte helt minimera vikten av internet, fortsätter hon. Det är ett fantastiskt instrument för demokratisering och mot censur. Och så säger hon så här: ingen kommer längre att kunna ohejdat hävda att det är de som har makten utan att vi vet om det. Internet kommer att ge oss möjlighet att stoppa dem genom att den ger oss möjlighet till konstruktiv debatt. Tack för att ni har lyssnat.